Välkomna tillbaka till Benny och Järntronen, kära tittare. Det här blir väl avsnitt 5, om inte jag tänker helt fel. Här står vi bakom ett träd som Gared och spionerar på Ramsay Snow. Så jag kan tydligen röra mig så här och titta lite grann och se där. Där ser ni Ramsay Snow. Han är en ganska elak man. En elak man som är på väg till Iron Wrath, Foresta familjens hemmaborg. Och nu hör han någonting. I know I heard something. Stay still. Never mind. We've wasted enough time already. Hu, hey, bara en uggla här. En bara en uggla. Hoot, hoot. Sa han tyvärr inte med. Dra dem iväg till Iron Wrath. Men jo, det var ju en Bolton som den här typen Gared mörda där vid farmen, så det skulle inte ha varit så smart att visa sig för Ramsay Snow, för han är en Bolton, en bastard Bolton. Nu har jag kontrollen här över spelet, jag kan gå framåt och inte bakåt otaget. Men jättespännande, vi tar ett steg i taget. Tripp, tapp, tipp, tapp, tippe, tippe, tipp, tapp, tipp, tipp, tapp, tipp, tapp, tipp, tapp, tippe, tippi, tippi. Bloody hell. Som ni kanske har noterat där på vapnet, familjen Boltons vapen, så är en flodman. Och det är för att Bolton-familjen förr i tiden brukade flå sina fiender. Det här har de slutat upp med. Men Ramsay har tagit sådana här grejer som ett litet fritidsintresse att flå folk. Du ska inte sätta mig i maskarbeine på mig, mästerhelvete. 100 generations of Forrester Lords stand behind you. Lord Gerhard the Tall, who founded our house. Vem? And your grandfather, Lord Thorin the Bold, who seized back the river valley from the White Hills. What did they call my father? Vi är bara fylla familjer ändå, mäster, så inte spelar det här någon roll överhuvudtaget. He was fair and wise. Vad tror du den kommer till kalla mig då? The milksop. I will be known as Eaton the milksop. And now they're yours. But your father did not bear this responsibility alone. He and every Forrester Lord before him chose one man whom they trusted above all others. The Lord Sentinel. Vad som karaktärsklassen i Mass Effect? The Lord Sentinel must be chosen. Mass Effect är ganska bra. Jag tycker bäst om Mass Effect 2. Sedan Mass Effect 1 och sedan på en ganska likartad tredje plats faktiskt. Mass Effect 3 och Mass Effect Andromeda. I've done nothing wrong. I was only trying to survive. Vad händer här? Lord Ethan. Why did you kick him? You need my judgment. Judgment, Sir Roiland. What judgment is that? I am a lord. Raven is a deserter and a thief. This house is doomed. We all fucking know it. Quiet, thief. Eric was supposed to be guarding our weapons, but instead we caught him stealing them. Vad? Two shields and three spears. Is Sir Roiland mistaken? Is what Sir Roiland said true? Yes, my lord. I fled. We should all flee. It's not stealing if you're taking what's yours by right. Men du stal ju. I have a family to feed. And not two coins to rub together since Lord Gregor left us to rot here. Where's our pay? Our share of bread and wine grows smaller every day. Leave the
Mercy! Go! Lord Ethan, I know these words are hard, but they're honest. This house is falling. We'll never survive the coming winter. Together we'll survive. We are in this together. You say that, but it won't be you who's starving come winter. Men alltså, vintern är flera säsonger bort än. My man. Lord Ethan, you must decide the punishment. Lord Gregor always took a thief's fingers. Three of them. Now may not be the time for harsh punishment. The men are on edge as it the is. Men need to know they cannot do whatever the fuck they please. Jag håller med. Will not permit it. Vi kan inte ha folk att gå omkring och skäl sakerna. Å andra sidan så kan jag sända honom till The Wall så får han vara med Garrett och hålla på. If you punish me, you'll be punishing an innocent man. It will be an injustice, my lord. Please, my lord. Take three fingers, send him to the wall, show him mercy. Absolutely inte show him mercy. Så antingen send him to the wall eller take three fingers. Okej, vi sänder han till Tor. Förhoppningsvis så påverkar det här Garretts situation i något skede att han är karaktären med han bortom The Wall eller någonting och räddar honom eller någonting. I am hedging my bets, vet ni, kära tittare. That was nothing to see here. But a lord must meet out punishment when it's due. Men håll bort den sakens maskan du har. Was I right? It was my duty. It was my duty. Det var inte så roligt, men... You heard what the thief said. I expect this sort of thing will happen again. But a sentinel can help you in the face of disloyalty. You need someone you can trust by your side. Someone you can rely on, no matter the circumstance. Absolut inte dig. An experience. Men vem skulle du välja, herr meister? There are two capable men for the role. They both want the job, but neither of them. Roiland och så farbror Bertil. Solicit the opinion of people close to you. Here, the bracer of the sentinel, the badge of office. Tonight is your first small council meeting. It would be wise to bestow this bracer upon your chosen sentinel then. To show that you are decisive and in control of this house. Hell yeah. Your sentinel will wear this for all to see. I'll make the right choice. I'll make the right choice, sentinel. So fuck off. Come see with me when you're ready to convene the small council, my lord. Okay. Så vi kommer. Kanske. Ja. Gubban. Att välja på. Jag tror vi springer hit istället. Spring här då. Nej, jag tänker inte spring. Vilken jäkla skitunge det här giten är. Nej. Men där är reflektionstonet kanske. Att det som hjälper att tänka när man står upp. Man får ganska bra överblick över den gården i alla fall. Där är muren och där är den där mannen. Och... Jo. Ganska skitställ det här nu annars. Lekhagen där. Med gubbdagis. Det här typ stall, jättelitet stall, vad fan. Det här hjälpte ju inte så mycket. Vem sa det? Om ni slåss med en turkilägg så ska ni nog få stryka i och mat in här.
Vi ska inte prata med honom än. Vi ska gå runt och kolla lite vad vi har för alternativ här. Här är mat, mat, mat. Och där är han. Där finns mat. Här är en sköld. Titta på skölden. Ganska bra. Ja. Jag hade inga tankar som helst om skölden. Hej, Ryon. Vad håller du på med? Tänker du inte säga någonting nu eller? Jag kan prata med dig då. Careful. Keep at it and you won't have much left. Something to pick your teeth with. No, Ethan. Look at this. All good swords have a name. I call mine Two Brothers. I carve this to give me strength. And this, so I remember. I mean, I could never forget, but... Vi är ju tre bröder, Anders. Vi är Sasha. Vi är fyra bröder totalt. Just det. There's only two sides to the blade. Besides. Jo, men du kan nog som lägga till det namn på pommeln. Namnet. Visst. Yeah. Slut återslå mig med svärd, hör du. I'll have a real one. Jo, jo. Lord could have that sword. You'll have a good sword. I'm sure of it. I watched you today. I saw what you did to that man. Was he our enemy? Nja. Everyone keeps talking. Han bara var bara lite busig. So I must enforce the rules. Rules mean nothing if we don't enforce them. Vi kan inte bus på i onödan här bakom murarna. I say he was bad. Bad men killed father and Roderick. They need someone to hurt them back. Even worse. I want a real sword. No one's afraid of wood. I'll find the men who took Roderick someday, and I'll make sure I have a real sword when I do. Men först ska jag fatta bravo så bli en faceless man. Hur går det för det gubbe? Ja då. Är det lugnt situationen här? Är portkullis här då? Jo. Det här kommer man inte igenom i första taget tror jag. Så länge man inte har en drake som sprutar eld. Och draka finns ju inte alls i det här universumet. Det finns drakar. Jag är ganska säker på att det är medvetna om, kära tittare. Fastän jag aldrig har sett Game of Thrones så vet ni garanterat att det finns drakar i Game of Thrones. Här är Roiland, du kan titta på honom bortom skuggorna här. Du ropar så mycket i Roiland. Sword up, swing left, parry, wrong. I need no dogs for old swords. The word? Of course, my lord. Jo. I have many decisions to make. I wanted your advice. I need sentinel, and how are our defenses? What's the state of our defenses? Are these men ready for what's coming? Nah. Ready? No. The Ramsey kommer. We post anyone who can hold us. Finns inget som helst sätt att variera på. They won't get much scrutiny. And put our meanest, nastiest looking brutes front and center. That'll show Ramsey we're a force in our own right. You've got to project power. Especially when you're weakened. Thank you, Sir Roiland. I'll let you get back to training these men. Thank you, my lord. And I'll be sure to watch out for more deserters. After today, I suspect there'll be more to come. I guess so, Sir Roiland. Jag kan ge honom det brisen nu redan. Men det ska vi inte göra. Vi ska prata med den här istället. Look at. Hej, Malcolm. Malcolm, är det du som brukar vara det som är mitten hela tiden? Or should I say Lord Ethan? Jo, jag är en fucking lord, ja. Är det här en farbror då? Alltså är hans farbror, Ethans farbror. Den där andra så är ju Garrets farbror. Vart är du på väg? Where are you going? Where are you going? Your mother asked me to cross the narrow sea to find your brother, Asher. Asher? She has asked me to return with him.
to help the house. She said nothing of this to me. Because she fears you will not agree. Jag tycker det låter jättevettigt, ja. I'll be of no help to you in Essos. But she insisted. I will hold, of course. Until you've spoken with her about this. Jag tycker absolut att han ska vara till Essos och hämta Asha. För om inte annat, alltså, vi har redan som mista en bror här. Vi har redan mista en av fyra bröder, så det skadar ju inte att ha flera reservlorder på plats. För om Ethan skulle dö nu, så skulle den där lilla skitungen Ryon bli lord över det huset. Så jag tycker det är bäst att ha Asher här som skulle kunna svinga yxan och få ordning på folk. Vad är ju så skönt? You need a warrior by your side. Roiland has the respect of his men and will bring strength and discipline to this house. Duncan would offer sage advice, but now is not Duncan the time to go shoot. Not for the likes of Ramsay Snow. Thank you, Uncle. Ethan, I need to talk to you. Jo, då var ju min syster twist. Du har inte sagt någonting här nu på en bra tag också. Did she? Yeah. Yay, Marjorie. She always thinks of family above all else. Yeah. Hopefully Lady Marjorie's influence will be enough. Marjorie is so jäkla cool. What? Yeah. I saw what you did to that man. You promised me you wouldn't change, and I believed you. Ni har ju alltid varit rövhål, syrran. Everyone knows what happened with Lord Whitehill. Garrod being sent to the wall without my knowledge. I know. And that wasn't your fault. Everyone to the wall! My responsibility. Det är mitt motto som lord. They need me to, but... What? Ethan, please. I wish father were here. Det låter som ett milksopp-aktigt svar på det alternativet. Father's gone. You are the lord of this house, which is why you must be strong. You're just as capable as Asha or Roderick ever were. I know. Nej. Nej, tycker inte jag. Alltså jag som jag inte Ethan. Good advice. Thank you. Hello. Lite ryckigt så där. Animationen i det här spelet så är nog ganska jäkla undermål, om man säger som så. Men det duger. Vem kan jag mer prata här? Vi kan prata med Duncan fortfarande, så kan jag titta på maten här. Det ska vi göra. Jag är hungrig, Duncan. Jo, men jag är hungrig, sa jag. Just to be sure. But it doesn't look good. The war is taking its toll. Tänk bara 20 lite grann om inte får någon mat. We couldn't withstand the siege, my lord. If the Boltons or the White Hills cut us off and wait us out, we'd only last a fortnight. But there are steps we can take. In the past, we've demanded food from the small folk to replenish our stores. We can do it again, if you'd like. We've done it before in desperate times. The last long winter, my family had to give all our pigs... Jag vill inte fatta beslutet och få oss fatta själv. Duncan, jävel. Det är ett fel allting. Du får spott på det. Inte på mig. Jag har inte fattat det här beslutet alls. Fuck you, Duncan. Kan jag prata mer med honom? Vad räknar du? Vad i helvete räknar du? Vad i helvete är det som pågår här? Vad räknar han? Han vände sig om. Så han stod och räknade någonting som var framför honom just. Så typ någonting här så räknar han ju. Men det finns ingenting här. Vad bizarrt. Jag kan prata med dig igen. Duncan. Yes, my lord. I have much to consider and face a difficult decision. Perhaps I can help. Your father often sought my counsel. As Lord, I must name a sentinel. Of course. And if I may ask, who do you favor for the role? Perhaps I can share my insight.
talking can sometimes help you make a decision. Would you want to be the sentinel? More than you can imagine, my lord. Okay, I will. With all due respect for Sir Roiland, there's no one better suited to the role than me. Thank you, Duncan. I appreciate your advice. I'm at your service, my lord. För att Ramsay Snow, vet jag från tv-serien, är väldigt pigg på att provocera människor. Och det verkar som att Sir Roiland var lite lätt att ta till våld. Å andra sidan så går det inte att förhandla med Ramsay Snow, det kommer ju Duncan att försöka göra. Så jag har mycket att fundera över. Många scenarion att tänka över i mitt huvud. Så jag säger tack och hej för den här gången och så fortsätter vi med den här spännande handlingstråden på nästa avsnitt. I nästa avsnitt. Varför sa jag på nästa avsnitt? I nästa avsnitt av Benny och Järntronen. Vi ses då. Hej då!